har du några stycken? Ja. Där har du min flagga. Jag har gjort det idag. Ja, jag ska åka först, jag måste ju ha den där. Men jag har aldrig haft den förut, så jag blåser av. Om den ramlar av så har jag en till i reserv. Traditionsbundna utflykter numera till Sundbyholms slott. Jag kommer att avvika lite från traditionen. Det blir nya vägar från Strängnäs som vi inte har åkt för tidigare år. Men till Strängnäs så åker vi gamla E18 härifrån då till Enköping. Och sen motorvägen runt Enköping. Och så väg 55 till Strängnäs. Men vi kör förbi där, och när vi åkte över Strängnäsbron så svänger jag till höger mot Vansö. Eller ja, jag tror det uttalas så. Vansö, Fogdö, Björsund. Ett jättefint ställe kommer vi att passera. Där kommer jag köra extra sakta. Och då blir det en resa på drygt 9 mil. 1,5 timme drygt, tror jag. Ni kan behöva lite vatten och kissa lite innan kanske, tanka bilen, jag vet inte. Ja, jag hoppas det ska funka. Och så ringer du mig. Har du mitt nummer? Ifall det är någon som får problem som inte jag ser. Det borde inte vara med dessa fina bilar, men man kan ju få punka, man vet inte. We'll be right back.
vi se, om du tar över på andra sidan på C5-raden. Ja. Tar du mellan statyn och flaggan och så åker det en lo bakom. Och fyller på mitt emot de gula i princip nu då. Ja. Perfekt. Tack. Som inte fick bort. Man snurr bilen till. Så att, så bärgaren, polisen hade bärgaren. Ja, ni får gå bort. Ni vill inte ha med er. Vadå? Ni ska bara vara snygga brudar. Får jag också checka in? Ja, damen ska gå och checka in. Ja, fast jag har ingen bil. Du har anmält det? Nej, jag kom hit med båt istället. Jag kan få checka in med båt. Det ska ju, du får ju bo i båt, du får gå runt och mingla, har du bra. Ja, det ska jag göra. Du får gå runt och mingla, ha en fin dag. Är det där? Det är redan för sent. Flera svarta, sen var det en firma som gjorde de här åt mig och sen är det transparent folie ovanpå det. Ja, jättebra. Det tar ingen plats heller, det är bara den bredden och sen dubbla höjden man rycker ihop allt. 24MX heter det. Ja, det känner man ju igen. Cross-motorcykel vill behöva förresten. De måste gå mycket tält. Hoppa upp tält och sådana grejer. Hej. Ja, jag ser i alla fall. Jag har inte vi. Har du nekat va? Det är 26. Ja, men sån fordon måste man ju ta med sig. Men det, vad heter det? Ja, det är nu han står. Nej, det var långt från våran. Det var hur som en Peter Rose. Inte en Corvette såg jag. Nej. Nej, det var inte, nej, vi kom iväg lite senare så vi hann inte till träffen där borta i Fittja eller vad det heter. Nej, vi åkte till Fittja. Där du ramlade ner på.
Hon var maka till Karl den äldste. Är det någon som vet vad hon hette? Ja, hon var alltså moder till Karl den tolfte. Så där, mina vänner, då är det fri lek i sånt. Tack ska ni ha. Det är väldigt dyrt. De har höjt i huvudet i sängen.